Både och skulle jag vilja säga. När jag är på semester så tar jag gärna med mig en bok att läsa. Men jag lyssnar också väldigt gärna på väg någonstans i bilen. Deckare. Åh, jag läser snabbt. Jag speedar till och med upp ljudböckerna faktiskt för att lyssna extra fort. Ja, det där är nog både och också. För att hemma jobbar jag ju alltid med ord, så det är skönt att lyssna när jag är på väg någonstans. Absolut en bok i taget. Jag är väldigt fascinerad av de som har en bok liggande både på toaletten, nattduksbordet och har en ljudbok i bilen. Ett klart slut.